Nu kommer ett hemlighetsmakeri och håll igång av Gunnel Linde. Det ska handla om de dövas teckenspråk. Alla som vill får vara med och lära sig det. Om du tittar på det här programmet idag så kanske du kan tyda teckenspråksmeningen i söndagsprogrammet i övermorgon. Den som blir vår teckentydare och talar om vad meningen betydde ska få komma till TV och hämta en fredagspresent. Nu ska vi se. Upp med händerna! Är någon som kan handalfabetet här? A, B, C, D. Titta bara, vi klarar det. Upp med händerna! E, F, G, H. Det är inget att grubbla på. Upp med händerna! D, J, K, L. När man säger på en enda kväll. Upp med händerna! M-N-O-T. Pröva själv får du se. Upp med händerna! Q-R-S-T. Se på 17 vi hinner med. Upp med händerna! U-V-X-Y. Snart kan vi vila oss. Köpa kortleken upp med händerna. Vadå för? Så att vi kan lära oss teckenspråket så bra. Nu. Har ni såna här upp med händerna? Såna här kortleken? Jag lär ju teckenspråket. Och ni får vara lugna här. En i taget. Ja, här har du pengar tillbaks. Jag vill också här. 9,50 kostar det. Titta Johan, jag fick ta det. Varsågod, här har du 50 öre tillbaks. Och sen finns det i tobaksaffären och pappersaffären som ni får handla där. Nej, har jag sagt. Men, bussla mormor. Du kan nej, inte vara så grym. Nej, men vad ska ni ha det till? Vad är det ni ska ut efter nu? Vad är det ni ska ha det till? Ett kortspel! Och som inte går upp med händerna. Ja, men det är väl viktigt att ni skulle ha det. Var det inte det, tyckte jag? Jo, men vi glömde ju bort. Det får man inte göra. Man måste ju... Jag kan inte... Bantina! Ja, nu nick så mycket. Och hemsa kryddlimpan. Men denna gången går det inte. För jag kom överens med era pappor och mammor. Mina barn. Att inte 2 veckotröpplingar i veckan. Men vill du säga? Säga? Ja. Det spelar väl ingen roll om man har lovat. Det handlar väl inte om att säga. Men inte säga det. Vill inte de veta? Dumbom. Får du lov att ha lite saltlakris då? Saltlakris? Inte med min fot. Köp lördagsgodis! Mitt bästa lördagsgodis! Skulle herren vilja vara vänlig och köpa lite lördagsgodis? Ja, vad har du bjudat på då? Allt. Den här, den kostar 25 öre. Den här kostar 15. Ja, vad ligger 25? Och den här kostar 25. Tycker jag då? Jaha. Varsågod. Tack! Köp mitt lördagsgodis. Vill tant köpa en geléråtta av mig? Vad kostar den? 9,50. Nej, men det kan väl inte vara möjligt? Jo. Ja, tack. Då ska jag inte ha något. Ja. Så här ser spelet ut. Man tar ut alla bladen och trycker ut korten. Det blir 2 hela kortlekar. En blå
och en röd med 52 kort i varje. Och här är handalfabetet och spelreglerna. Dela ut lite kort här så får vi se. Det här ska bli intressant. Ja, men sen måste ni ju lära oss hur man spelar det här spelet. Mm. Jo, vi börjar med den röda kortleken och spelar snappa upp spelet. Det är det första man ska göra när man inte har spelat där förut. Då lägger man ut alla korten så här med baksidan uppåt. Och jag har fyra som hör till samma familj. Då lägger man bredvid varandra så här. Jaha, jaha. Så här då. Hur ska man veta vilka som tillhör samma familj då? Jo, det är samma mönster på baksidan och så står det samma ord här. Ja, just det. Här ser du en familj med fjärilsvingar och fjärilsögon. Ja. Och här är en annan med lite spenat i mitten. Ja, visst, ja, det är spenat. Men du, det kanske är svårt det här. Tror jag kan lära mig det. Ja, det gör du, morfar. Gissa, vad är det för djur? Ja, ett djur som man smeker. Det måste vara en katt. En katt, naturligt. Bra, morfar. Bra. Och mamma, vad är det här för djur? Kan det vara en hund? Alldeles riktigt. Det betyder hund på rövas teckenspråk. Ja, en hund, var bra. Nu vill jag bara spela. Hur gör man nu? Man ska försöka ta varsin av de här familjerna. Ta vilken du vill. Pass för den här. Jag tar spenathögen. Tack för den här. Nu ska vi försöka lära de här korten. Jaha. Då ska vi se då. Då ska man vända på dem, ja. Ja, det var ju väldigt enkelt som det ser ut. Jag står det där. Och jag, då pekar jag på mig själv. Jag, säger jag då. Det var ju väldigt lätt. Jaha, vad kan det här vara? Du. Ja. Det står du här. Du är väldigt lik mamma också. Ja. Jaha, då pekar jag på dig där, säger du. Det var ju väldigt enkelt. Jaha. Vi ser. Där då. Han, hon, den och det. Han tecknar på matte. Han, jag pekar på matte och hon. Och den kan ju vara den där lilla råttan där, ja. Och det bordet. Det var heller inga problem. Ska vi se om det här då. Det verkar marigt krångligt. Vi, ni och det. Vi, då börjar jag peka på mig själv och säger vi och ni och det. Bravo morfar, men du får inte prata så högt för jag kan inte lära mig mina kort då. Jag ska också lära mig mina, så jag har lärt mig mina och ska tjuvkika på Lottas. Jaså, jag ber om ursäkt, hör du att jag stör dig. Men hur länge ska man sitta så här och stirra då? Du kan bestämma 5 minuter fast den har redan gått. Ja. Jaha, hur gör vi nu då? Jo, du kan få börja morfar. Ja, vi går till gången åt det här hållet. Ja. Du kan låna dina kort till mamma. Jaha, varför det då? Jo, för nu. Och så ska få höra det på något kort om vi kan. Ja, just det. Jag var lajbans. Jag har något. Nu ska vi se. Ja, de där ska jag ju inte ha. Jag visste, så dum jag är. Nu ska vi se, morfar, om du klarar det här. Hur ser tecknet för jag ut? Jag, mycket enkelt. Jag pekar på mig själv och säger jag. Ja, jag. Alldeles rätt. Varsågod, det har vunnit. Tackar, det har vunnit. Det var lätt. Nu ska vi se. Du. Du. Ja, det var ju du. Ja. Det var ju det som... Du, ja. Oj, väldigt gilt det. Ja, just det, ja. Oj, vad många det var här. Han... Han, hon, den och det. Är han, Matti? Han, hon, den lilla råttan. Ja, då. Bordet. Ja. Det. Bordet. Ja, bra. Har jag vunnit nu, jaha? Nej, hon är det. Jag visste. Jaha. Oj, vad svårt det ser ut. Vi, ni... Och det. Det var det där snurra historien där. Ja, just det. Jag pekar på mig själv så och säger vi. Ja. Sen säger jag ni och det. Ja! Vad bra. Vad duktig du var. Det var en annan kort. Ja, vad många ord det var i den där familjen. Ja. Det var så lätt där. Det var ju mer pekningar. Det brukar bara vara 4 ord varje familj. Jaha. Ja, just det. Nu ska jag förhöra dig då. Alldeles riktigt. Jaha, där ser man. Nu börjar vi med det här. Oj då. Kom. Kom. Rätt. Kom. Bra. Absolut. Ja, då vann du det. Det har du inte vunnit, nej. Sen kommer då heter. Jo, jag har ett papper här och så. Och så skriver jag 2 gånger med pekfingernageln. Heter. Absolut. Ja, stämmer. Duktig grabb. Ja, mycket duktig son. Sen kommer vi till frågar. Jo, det var så här. Jag tar ner fingret som ett F och så snurrar jag runt. F. Jaha, ja, just det. Nej. Precis tecknet för efter. Ja, det är rätt. Bra. Sen har vi det här. Det var väldigt svårt. Gillar. Ser du? Gillar.
Bra! Det är rätt, absolut. Ja, du är väldigt bra. Fantastiskt bra. Jo, jag kan en mening. Titta här. Ja. Jag heter Matte. Bra! Ja då, ja då. Hur var det nu? Jag gillar matte. Bra. Det gjorde jag bra. Ja, men då nu, kan vi nu är det väl min tur i alla fall. Nej, först ska jag få höra, så det är matte som ska få höra ja. Mig. Ja, visst. Ja. Det går åt det hållet, ja. Ja. Ja, men jag har ju sagt ja, men gör tecknet för jag då. Men jag trodde du bara svarade på att det var du som skulle föra mig. Tecknet för jag är så här. J-A. Ja, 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 ja. Ja, det är rätt. Det är rätt. Mm. Och nej, inte. Nej. Och inte. Det är också rätt. Duktig ungarna, alltså. Ja. De har ju fuskat. Ja, jag sa vad. Vad? Mm. Han, du kan ha en mening. Vad? Heter du? Tänk ja, men nej, det var ett gott svar. Ja. Ja. Kom igen! Kom igen, det var det där svåra. Det kan hon inte. Det kan jag. Kan du? Ja. Ja, du får det här kortet om du kan det. Ja, ska se då. Det här är en tvåa. Och så pekar man på den och så säger man om igen. Alldeles bra. Om igen. Jaha. Det var nog jaha. Och nu är det min tur att förhöras. Nu är det mammas tur. Jaha. Vilket kort ska vi ta? Inte det. Ta någonting. Det kanske. Det är svårast. Nu har du fått se alla ord som du behöver för att kunna förstå teckenspråksmeningen i programmet på söndag. Programmet heter likadant som kortspelet Upp med händerna. Minns du alla tecken eller ska vi ta dem om igen? Jag och du. Han och hon. Och den och det. Vi och ni. Och det. Kom heter frågar gillar. Ja, nej, vad, om igen. Så här ser kortspelet Upp med händerna ut. Man kan öva sig på det dövas teckenspråk medan man spelar det kortspelet. Det kostar 9,50 och säljs till förmån för Radiohjälpen för hjälp till döva och hörselskadade barn. Och det finns att köpa i varuhus och pappershandlar och pressbyråkiosker. Nu har du sett del 1 av träningskvartingarna. Du hinner skaffa kortspelet och bli en bra teckentydare. Om du vill, för programmet Upp med händerna ska visas i 12 veckor och det är 2 dagar kvar till söndagen då första teckentydarchansen kommer. Hej!